Tjena! Välkomna till dagens lilla video där vi ska prata kaffe och framförallt kaffemuggar i termosform. Jag, som jag sagt förut, kör grävmaskin och jag älskar kaffe och har gärna med mig kaffe. Och därför så är termosmugg eller termomugg någonting som jag använder väldigt mycket. Och ja, jag har provat en hel del termomuggar genom åren. Och just nu så har jag 3 stycken i min ägo som jag använder frekvent. Ni ser dem bakom mig, de jag har testat idag. Det är en från Yeti. Den i mitten är en reklammugg. Och längst till höger för er är ju då en clean canteen. Men det som skiljer dem, största skillnaden då, förutom mängden, är ju just att jättin närmast mig här, den har inte ett helt tätt lock. Det var en liten miss av mig när jag beställde. Så den är då inte som de andra. Den har inte ett skruvlock som inte är sen håller tätt om du vänder upp och ner på muggen. Jag ställer ut muggarna i början är det nollgradigt, sen går det ner till nästan 2 minus under de här, och de får stå ute i 3 timmar med 68 gradigt vatten, för det var vad kaffet var när jag mätte vad temperaturen var på kaffet när jag hade nybryggt det från min kaffebryggare, och sen fick de stå där i 3 timmar i alla fall. Så får ni se vad resultatet blir. Det kommer här, så pratar vi lite igen efteråt. Ja, här är då testet redo att utföras. Som ni ser, jag har precis kokat kaffe inne och det var 68 grader, så jag har värmt vatten till 68 grader. Det är alltså den undre temperaturen som står där. Just nu mäter jag ur jetin, så ska vi se här. Klockan är nu, och ni ser, 2:20. Så vi låter dem stå här ute i stängt läge. Ja, då är vi tillbaka här ute. Vi skyndade på lite. Vi tar en första koll här efter ungefär en timme. Och nu har jag öppnat då locken på alla för att se vad vi har. Vi börjar i jetin. Och efter en timme, den var ju, alla tre var ju på 68 grader. Efter en timme så är getin i stängt läge. Stannar på 58. Så den har tappat 10 grader på en timme i stängt läge. Clean canteens variant. ...59... Den har ju ett lite tätare lock. 60... Ursäkta billjudet i bakgrunden, men filmar det här på balkongen. Ja, 60 stannar den på. Och sist och minst då, reklammuggen från en firma som jag fick den där av. 59, 60, även, de här, även den har ett helt tätt lock, denna med en klickfunktion, 61 grader. 61 grader, och alla muggar är i princip fyllda. 61 grader stannar den på. Så hittills efter en timme så är faktiskt reklammuggen bäst. Då är det dags igen. Oj, ursäkta. Så 2 timmar har det nu gått. Vi börjar med Yeti som var lägst sist. Så efter 2 timmar, den började på 68 grader. Eller alla tre gjorde det. Och nu efter 2 timmar ute i runt 0 gradigt, så är vi nere på 40
49 grader på Yeti. Vi kollar Clean Canteens. Den är bra mycket mer. Det är bra mycket mer. Ja, 53. Stannar den där. Jajamän. Den har alltså tappat 15 grader på 2 timmar. I stängt läge och odrucket. Och sist reklammuggen. Som jag inte har någon märke på. Jag håller på att söka efter info om den. Men den är inte så lätt att hitta. Men den innehåller ju minst vatten också. Och den är på 54 grader. Så är ställningen nu. Vi gör en till koll om en timme. Och tar en slutsats efter detta. Då så är vi ute sista gången här. Nu har det gått 3 timmar. Ganska precis. Sen vi ställde ut dem. Och vi börjar igen då med Yeti. Och se vad den säger. Efter 3 timmar. Och nu är det alltså 2 grader kallt ute. De är orörda förutom att de gångerna jag har varit ut och tagit av locken. Så ska vi se om jag kan få lite bättre bild. Stannar på 43 grader efter 3 timmar. Vi går över till Clean Canteen. Den är uppe på 47 nu. Jag kan ju också säga då att behållarna är riktigt kalla på utsidan. Alltså du blir riktigt kall om handen när du tar tag i dem. Alla tre är ju stål, så det är inte så konstigt. Men även då Jettin som har en lackad beläggning på. 48 verkar den vara på. Så 20 graders skillnad på 3 timmar. Och sist då, reklammuggen som jag nu har kollat upp. Som är en variant som kallas Click bara. Och säljs av olika reklamfirmor, eller i alla fall en Mixon reklam som säljer till olika företag då. Stora skillnaden är väl då att Mixon reklammuggen Click där, den är på precis 3 deciliter. Och den stannar på 49 grader, vilket är rätt så bra gjort måste jag säga. 300 milliliter på reklammuggen. 375 tror jag, eller 370 på Clean Canteen, och nästan 600 milliliter på Jetin. Men nu tillbaka. Ja, då är vi tillbaka här efter vi har gjort det här testet. Och som ni fick se då, så lite chockerande kanske. Jag vet inte, men reklammuggen i mitten var ju faktiskt den som höll värmen bäst. Jag trodde faktiskt att den inte skulle slå Clean Canteen i alla fall. Anledningen till att jag gör det här testet är ju för att för en här massa år sedan så hade jag en mugg från Contigo som jag tyckte funkade jättebra. Jag hade den 2-3 år kanske, och den var med om mycket. Den har ramlat från grävmaskin och från tak och gud vet vad. Så den har fått mycket stryk och så här genom åren. Men till slut så tappade jag bort den. Jag vet inte vart den är, den bara spårlöst försvunnen. Så, men jag köpte inte en ny då av det märket, utan jag köpte några andra sorter. Och dels fick jag som sagt reklammuggen för att testa. Jag tycker väl med minnas att Contigon var bättre än höll värmen längre. Men det ska jag låta vara osagt. Det kanske inte är sån stor skillnad egentligen. Men såklart det blir en skillnad i och med att Jetin inte har det täta locket. Och jag skulle vilja säga att jag är, som jag sa tidigare, riktigt nöjd med det här testet. Jag är nöjd med muggarna. I det stora hela, de levererar bra alla tre. Så ja, det är några jag kan rekommendera. Jag har kollat också, Yeti har
en lite mindre variant med skruvbart lock som också är tätt. Så att du kan hålla den upp och ner och det kommer inte ut någonting, helt enkelt. Reklammuggen här av modellen Click funkar på det sättet att man trycker bara så. Så dricker man, sen när man är klar så trycker man igen. Och då är den låst. Funkar jättesmidigt med en hand. Så det tycker jag är riktigt bra. Kanske lite kaffe för mig som dricker mycket kaffe. Över till Klinkantinen då. Som innehåller lite mer, inte mycket mer. Den har däremot en skruvkork. Den är lite svårare då att hantera, speciellt när det är varmt kaffe. Det gäller även Klicken. Att det är nästan så att man måste öppna båda. Den här vrid, den klarar ju. Det är bara vrida när det är första gången. Men du måste ju hålla den med två händer. Klicken kan ibland vara så att du måste skruva av den lite grann så att du får luft. Klicka, skruva åt den, sen dricka och efter det så håller den tätt. Eller ja, den bygger inte upp något tryck helt enkelt. Så det är väl den stora skillnaden mellan dem som håller tätt. Medan Jetin här har ju då ett genomskinligt lock som ni ser med en skjutbar öppning. Också den går lätt att hantera med en hand. Så ja, nackdelen, Clean Kantinen, tvåhandsfattning för att öppna. Skulle jag vilja säga, den är, ja, håller den i knät så ja, då går det väl. Men då, det kanske inte är optimalt när man kanske kör bil eller liknande. Så, men ja, det är tre stycken jättebra muggar. Stora fördelen till Jetin är ju mängden på nästan 600 milliliter. Det är ett amerikanskt märke, om jag inte minns helt fel. Och de räknar ju ounces. Den här jag har är på 20 ounces. Så ja, det blir ju lite omräknat. Jag tror det var 587 milliliter eller om det var 97 milliliter. Det var i alla fall nästan 600. Men det är där vi är och ja, jag är jättenöjd med alla tre och vill varmt rekommendera alla tre. Så får ni tag i en sån här klickmugg, reklammugg som ni ser. Sök på Google termosmugg eller termomugg klick med C. Så får ni upp bilder på den. Och det kanske finns någon filmer omkring er som har såna. Jättebra, till en bra peng. Jag tror du kan köpa dem själv om du vill köpa styckvis också. Det ska jag låta vara osagt faktiskt. Men det är jättebra mugg faktiskt. Och det är på den här sidan som jag hittade dem på. Så var det faktiskt 10 års garanti. Så bara den saken är ju jättebra. Ja. Priserna då. Klinkantinen. Varierar lite i pris beroende på vart du hittar den. Men runt 300-ingen. Kan vara lite billigare på vissa ställen men lite dyrare på andra. Jetin däremot går inte att köpa i Sverige. Utan då går man ju in på jetin.com och väljer Europe. Så skickas den till dig från deras europeiska återförsäljare helt enkelt. Och den är lite dyrare. Jag tror den hamnade på runt 400 fraktad. Kanske lite mer till och med. Men den är värd det tycker jag. Helt klart. Det tråkiga var att jag tog fel att den inte är en jag kan ha i väskan till exempel. Då den, om du skakar den så läcker den. Om vi säger att du skulle ha den i sidan på väskan. Så det är väl det jag kan nämna om dem. Faktiskt. Så vi firar väl lite med en kopp kaffe. Nog om kaffemuggar och termosmuggar i det här fallet. Och kaffe dels för den delen. Själv dricker jag gärna Arvid Nordqvist. Fransk rost. Tycker jag är mycket gott. Gärna en skopa till eller två extra. För att jag tycker om starkt kaffe. Men det finns ju annat också. Jag har ju, som ni ser här i bakgrunden, så står det en väska som jag provar nu. Lite större väska, kanske inte riktigt den typen av väska jag tänkte mig att den där ska jag ha. Men så har jag tittat runt lite och hittat lite väskor, fortfarande axelremsväska. Så att den här provar jag nu faktiskt. QV
Station, eller question blir det väl om man förkortar det. QVSTION. Och det är, ja, mycket trevlig canvas-stuk. Just den här är mörk. Canvas, mörkblå. Lite läderdetaljer. Går även att göra om till en ryggsäck. Om man vill det. Så det är lite häftigt. Någonting vi provar på. Man ska prova saker helt enkelt. Så den kommer vi väl återkomma till framöver. Och sen kan jag visa kepsen. Jag är ett jävla melonhuvud. Det är ju inte bara jag som är stor, utan även huvudet har ett jävla omfång. Så jag har jäkligt svårt att hitta kepsar. Och gillar trucker-keps-stuket. Men har aldrig egentligen kunnat hitta en keps som passar bra. Men då har vi den här sköna grejen att det finns ju communities att hänga på. Och det är där vi kommer komma in lite nu. Den här kepsen fick jag tips om. Jag såg den faktiskt på en bild. Igår. Och då sa jag det. Fy fan vad snygg keps. Fan att man har sånt jävla stort huvud. Så att man inte kan ha en sån. Killen svarar att den här är gjord. För såna med melonhuven. Fy fan vad nice, tänkte jag. Letar upp den. Beställer. Och idag har jag den. Och den är hur bra som helst. Så jäkla nöjd. Så jättetack för det tipset. Och där vill jag också komma in till det här med communities. Just det här communityt finns på Facebook. Heter Echo Delta Charlie Network. Eller EDCN. Som det förkortas. Ett jättetrevligt community för folk som är intresserade av EDC. Och lite saker runt omkring. Som har med det att göra. Hyfsat stor grupp. Så är det någonting som ni är nyfikna på, gå in på det. Jag skriver adressen här som ni då söker på Facebook. Sen finns det en annan grupp som heter, eller ett annat community rättare sagt, som heter Utrustning. Och utrustning.se är ett ställe, ett forum kan man säga, där det finns mycket, mycket information och kunskap och jättetrevliga människor som hjälper till mer än gärna. Och det, ja, jag lovade dem. Jag fick göra lite reklam på deras sida om mig och min kanal, och då lovade jag dem att jag kommer nämna dem, för det, de skulle tycka det var kul. De vill väl, ja, de gör ju ingen reklam för sig helt enkelt, rättare sagt. De vill väl ha in lite nya färska ansikten. Så gå ut på www.utrustning.se så ansöker ni om att få bli medlemmar, så kommer ni få så mycket hjälp och det finns så mycket där ni kan läsa om inom allt möjligt. Men som sagt, utrustning.se är ju då framförallt för livet ute i naturen med friluftsliv, även jakt, men mest friluftsliv skulle jag vilja säga. Så där kan ni hitta allting med återförsäljare, det finns köp och sälj, det finns allmänt snack och hur mycket som helst. Så gå in och kika, så ses vi kanske där faktiskt. Ja, vad har vi mer framöver då? Jo, med det här budgetkittet så har jag fått jättebra respons återigen på min sista vlogg. Där vi faktiskt kom fram till att 2000 är en rimlig budget att sätta. Och tror eller ej, jag har lyckats hitta saker. 7 prylar har jag hittat. Och det är under 2000 spänn. Och det, jag är faktiskt riktigt nöjd med det. Nu ska jag, har jag inte beställt igen. Jag ska beställa det när möjlighet ges. Så ska vi se vad det går för helt enkelt. Det ska bli jättekul. Återigen så vill jag tacka alla som prenumererar på min kanal och tittar på mina klipp och följer mig på sociala medier. Det är jättekul. Vi närmar oss med stormsteg mitt nästa delmål på 150 prenumeranter här. Så det är jäkligt kul. Det är faktiskt bara 15 kvar. Så jag är jättetacksam för att ni hjälper mig med det här. Jättetacksam och det är jättekul. Så tänkte jag bara väl kolla med er. Vad tycker ni vi ska ta härnäst? Vi har ju lite kommande projekt. Eller projekt, produkter som ska testas. Jag håller ju på med armbaren faktiskt. Bär den för fullt och provar den. Och den har en hel del att erbjuda faktiskt.
måste jag säga, hittills efter de här dagarna. Men den ska provas vidare. Vad har vi mer på ingång då? Vi har en Hinder XM18, 3,5. Vi har även en Civivi Elementum som är väldigt hypad vad jag förstått det som. Så därför vill jag testa den. En liten flipper. Vi har även lite små lampor vi tänkte testa. Ficklampor, för- och nackdelar med dem. Till exempel som den O-lighten jag har i min giveaway faktiskt. Inte just den, jag har ju en egen. Så. Vad har vi mer då framöver? Ja, nej men lämna kommentarer vad ni tycker. Vad ska vi göra härnäst helt enkelt? Tumma upp, klippen, prenumerera på kanalen, slå på notiser. Så plingar det till när jag släpper en video igen. Och jag ska liksom Kalle försöka gå över till att släppa 2 klipp i veckan. På specifika dagar. Så det blir det smidigare helt enkelt. Det är lättare att följa för er. Och då har man ett schema att jobba efter faktiskt. Så det var ett tips jag fick på YouTube som jag nämnde för Kalle. Och han tog an sig det på en gång. Jag är inte lika snabb där faktiskt. Så vi får se när jag gör det helt enkelt. Men ja, det är där vi är helt enkelt. Så jättetack återigen. Ha det bäst nu. Fatman's out. Bye.